Living Green har 4 tema-events varje år. Och idag är det ju mode och skönhet på tapeten. Vi vill göra det mer lustfyllt och mer flärdfullt, ska vi säga, och välja ett lite grönare alternativ. Ett tredje sätt att vara klimatsmart är ju faktiskt att använda det man redan har och bygga en långsiktig garderob. Och det ska vi prata mer om idag med Chicks modechef Hulda Andersson. Välkommen upp, Hulda! Berätta lite, du har ju ett väldigt speciellt förhållande till mode. Hur började det? Alltså mode, jag har fått berättat för mig att det började väldigt, väldigt tidigt. Faktiskt redan på dagis när man skulle göra collage över vad man tyckte var fint. Då klickade jag ur höga klackar, röda läppstift, Falcon Crest-tanter i paljettkläder och sådana saker. Även mina kompisar på dagis, de klippte ut sådana här saker som... ja, hundvalpar och hästar och lite sånt där. Så jag tror att det började, processen hade liksom varit redan igång. Man går ju till mataffären med en lista. Ja. Men man går väldigt sällan och handlar garderob eller kläder med en lista. Precis. Man går på lust. Ja, och det kan ju ibland bli bra. Och ibland kan det bli att man kommer hem med precis samma sak som man gjorde förra gången man gick ut. För att man liksom inte riktigt planerar, eller för att man faktiskt bara säger, åh, jag tycker om sådana här toppar. Och sen så tänker man efter... men vänta nu här, har inte jag precis 5 eller 6 så här exakt likadana? Och det blir ju liksom inte så bra. Så egentligen behöver man liksom försöka tänka igenom lite innan för att man ska göra de här bra köpen. Ja. Vilket är ditt bästa vintage-fynd? Om vi får välja ett utav alla de här som du liksom brinner för. Alltså jag det måste bli min knallgröna kappa som jag köpte. Den är alltså riktigt så här grodan körmigt grön. Det var från, jag köpte den på Myrorna för 150 kronor för 13 år sedan. Okej, jag är så gammal. Ja. Men för 13 år sedan, jag använder den alltså fortfarande. Det är en så här riktigt, riktigt favorit i garderoben. Den har nästan blivit så här signumplagg, att man liksom har en varje säsong. De stora märkena har inte riktigt hoppat på den här ekologiska trenden vad gäller makeup. Nu ska vi få träffa Gabriella. Nu ska vi se. Lexmyr Lindström, måste kolla. Bra. Och du kommer ifrån Anway Echo. Och du tror definitivt att marknaden för ekologisk makeup är mogen. Absolut. Det ser vi mer och mer nu. Och dessutom så är det så här att människorna blir mer och mer ekologiskt medvetna. Först har det börjat med maten man stoppar i magen helt enkelt. Och nu är man intresserad av om man tar på huden helt enkelt som största organ. Ja. Och dessutom så blir det så snyggt. Ja. Ekologiskt, vad betyder det? Ja, vad det betyder. Dels betyder det ju att pigmenten man använder, i alla fall för en vecka betyder det, att pigmenten man använder är naturliga jordpigment. Inte syntetiska pigment. Fetterna man använder är från ekologiska kallpressade oljor. Och det gör också att till exempel som bara pudret, oftast brukar man ha talk. Här är det inget talk utan det är majssilke, nedpressad jojobaolja och morotsolja. Det gör att det sitter väldigt bra och det blir väldigt snyggt och håller, och sen mår huden också bra. Så att man får liksom allt i ett där. Mm. Vi kan prata lite om höstens färger. Det är ju mycket som vanligt på hösten, så blir det mörkare färger. Alltså, det är mycket plommon, det är mossgrönt, det som är inne i, just på det jag har valt, alltså plommon, lila nyanser. Det som är inne i år också, mycket metallic på ögonen, gärna eyeliner. Och tillbaka till det här lite grann med mycket globlinje, eyeliner och gärna mycket läppstift. Och det här är då Jeanette Gustafsson med Go Green Makeup, skönhetsveteran skulle jag säga i bloggsammanhang, och Karin Näsholm som har matbloggen på Living Green och som nu flyttar in sin blogg till Living Green. Välkommen Elena Agert med bloggen Beauty and Broccoli. Tack. Jättetrevligt att ha dig ombord, ska jag säga. Supertrevligt. Berätta lite, varför är du så intresserad av just naturlig skönhet? För mig började det genom hälsoaspekten faktiskt. Jag jobbade som frilansjournalist i många år och hade fokus på hälsa och mycket ur ett tvärvetenskapligt perspektiv.
Det började också för att vi hade lite eksem och problem i familjen. Men det har gått vidare utifrån den aspekten, så den problembaserade aspekten är stormsteg. Jag tycker produkterna är fantastiska, det finns så mycket att upptäcka. Jag upptäcker nyfiket och storökt samtidigt som jag delger det på bloggen. As it happens, jag utgör mig inte för att vara expert. Men också branschen, som jag tycker är under utveckling, och det är ju en jättemarknad som det ska bli otroligt spännande att få fortsätta följa. Hon skriver bloggen Green Mama. Välkommen Jenny. Tack, tack. Du har ju bloggat förut. Du är gammal bloggare tänkte jag säga, men jag skulle inte använda ordet gammal, men du är rutinerad. Du har dessutom familj, du har anställning och du har ett eget företag. Och till dig vill jag ställa frågan, hur i helskotta hinner du människa? Ja, mycket av det jag skriver det kommer från min vardag. Så att jag har två barn och det handlar mycket om utflykter vi gör, som är ett naturligt tema. Om vi hittar på ett pyssel, kanske gör egen fingerfärg. Och sen handlar det om tankar och reflektioner jag har under dagarna om miljönyheter som jag läser. Man läser ju mycket om miljögifter i barnens vardag och jag funderar mycket på det. Så i slutet av dagen är det ganska skönt att skriva om sig. Hur kommer det sig, tror du, att många blir så miljömedvetna just när de, efter de får barn? Ja, man får ett helt annat perspektiv. Helt plötsligt så, det är inte bara min livslängd, utan man ser, så var det för mig, jag lärde mig se framåt. Och man hoppas ju på en hållbar framtid för sina barn. Tack så mycket. Tack. Och hjärtligt välkommen. Och är det så nu att du känner dig inspirerad och vill börja blogga på Living Green, skicka ett mejl till edit@livinggreen.se och berätta varför du vill blogga.